välkomna hit till det här seminariet som ska handla om pensionärsskatten. Jag heter Kristina Rogestam och är alldeles nyvald förbundsordförande för Sveriges pensionärers riksförbund. Och sen SPF seniorer, som vi inte riktigt heter än, men snart. Jag hade tillsammans med mina kollegor nöjet att träffa statsministern och Löfven vid olika tillfällen i förra veckan för att få besked om hur de två partierna såg på det här med pensionärsskatten. Vi var inte särskilt nöjda, jag och mina kollegor, när vi gick ifrån de mötena, och vi hoppas därför att vi ska få både tydligare och bättre inom situationstecken svar från de fyra representanterna som vi kommer att ha med här i diskussionen under seminariet. Så varmt välkomna hit. Vi ser fram emot en intressant presentation och diskussion. Och nu lämnar jag över till Gabriella för att ta hand om fortsättningen. Bra, tack så mycket Kristina. Och varmt välkomna allihopa. Gabriella Ahlström heter jag, är journalist och har nöjet att vara moderator för det här seminariet. Känner igen en del ansikten från igår. Då drog vi igång SPFs första seminarium som då handlade om pensionssystemet. Det blev ett väldigt bra och livaktig diskussion då. Och det kommer det med största sannolikhet bli idag också när vi ska diskutera denna heta valfråga kring pensionärsskatten. Vi har en webbsändning därför det kommer här, och jag vill också påminna om våran hashtag om man vill twittra. SPF Almedalen är den. Vi kommer snart ha en politikerdiskussion här framme där vi kommer att prata om det här med pensionärsskatten utifrån lite olika perspektiv. Är det rimligt med olika skattesatser på pension och lön? Är det rättvist med att pensionärer med knappa ekonomiska marginaler ska betala högre skatt än de som jobbar? Och vilka fördelar skulle det finnas rent samhällsekonomiskt om man valde att avskaffa pensionärsskatten? Det är många frågor som vi ska vrida och vända på här den närmsta en och en halv timmen. Det kommer också att lämnas utrymme för er som är här idag naturligtvis att ställa frågor till våran panel. Men vi ska börja med två korta inledningsanföranden, och jag skulle vilja börja med att lämna över ordet till Joakim Olsson som är vd för Skattebetalarna. Varsågod. Tackar. Ja, korta inledningsanföranden. 35 minuter var jag sen, hade jag fått veta att jag skulle hålla. Stämmer inte det? Nej, jag skämtar. Nu såg du, jag liksom bleknade här. Jag såg det. 6 minuter har vi, va? Jag såg i morse så såg jag tidningen Veteranen, som är SPFs tidning, hade en artikel på nätet om det här seminariet idag där de utlovade en boxningsmatch med jag och Karl-Erik i ena ringhörnan och politikerna i andra ringhörnan. Jag hoppas att vi inte ska komma till handgemäng, utan att vi snarare kan få en walkover och att alla konstaterar att det är dags att avskaffa pensionärsskatten. Och nu använder jag det ordet, och det kanske kommer som en chock för en del, men det finns ingen pensionärsskatt. Det har aldrig funnits någon pensionärsskatt. Det har inte fattats något beslut om någon pensionärsskatt. Och jag tycker det här är viktigt att säga, därför att ibland i debatten så framstår det som om regeringen aktivt har höjt skatten för landets pensionärer. Och jag hörde detta senast för en vecka sedan på när Socialdemokraterna hade presskonferens, så antyddes det att man har höjt skatten för landets pensionärer. Så är det inte. Tvärtom, regeringen har sänkt skatten för landets pensionärer vid ett flertal tillfällen. Men det finns en skillnad i skatteuttag mellan de som arbetar och de som har arbetat. Och den skillnaden är ganska avsevärd. Skattebetalarna gjorde för några månader sedan en undersökning
där vi tittade hur stor är den här skillnaden. Och det visade sig att sedan skillnaden uppstod 2007 så har det pensionärshushåll som har en genomsnittlig inkomst betalat över 100 000 kronor mer i skatt än det hushåll där båda fortfarande arbetar och har exakt samma inkomst. 100 000 kronor mer i skatt. I år så är, och det här skatteuttaget har ju varierat lite grann över tid. I år är skillnaden för en genomsnittlig inkomst för en pensionär 4 100 kronor. Det vill säga pensionären betalar i år 4 100 kronor mer i skatt än den som arbetar och har samma inkomst. Skatteuttaget är ju ett sätt att illustrera pensionärernas privatekonomiska situation. Men det finns ju en annan sida av detta också, nämligen hur pensionen har utvecklats. Så det valde vi också att studera från skattebetalarnas sida. Och det visar sig då att om man tittar på nettoinkomsten, det vill säga utvecklingen av en given lön eller inkomst från 2007 och fram till idag, så har ju lönen stigit, pensionen har utvecklats också. Och sen så har vi haft skattejusteringar. Så vad är nettoutfallet av detta när man också justerar för inflation? Jo, då visar det sig att pensionsinkomsten har stigit med 5 procentenheter. Det är alltså mindre än 1% per år i stärkt köpkraft. Medan motsvarande förändring för de som arbetar är 26 procentenheter. Det vill säga, pensionären har i jämförelse med den som arbetar förlorat en femtedel i köpkraft. För mig så är de här siffrorna någonstans illustrerande för hur den privatekonomiska situationen är för pensionärer idag. Och jag tycker det i sig är ett starkt argument för varför man borde avskaffa det som kallas för pensionärsskatten. För varför man borde sänka skatten för pensionärer. Men det finns andra perspektiv på detta också. Ett sådant perspektiv som är viktigt ur mitt perspektiv, det handlar om värderingar. Ibland låter det som att pengar bara gör nytta den dagen som de finns i statens budget. Den dagen som våra folkvalda kan... Det här är ju inte bra, eller hur? Jag måste ta det här. Nej. Den dagen pengarna finns i statens budget. Den dagen när politiker kan fördela pengarna efter sina önskemål och prioriteringar just för stunden. För mig är välfärd någonting annat. Välfärd är också att jag som individ, oavsett om jag arbetar eller om jag är pensionär, kan bygga upp ett eget kapital. Kan lägga undan några kronor varje månad. Kan skapa bufferten. Att använda den dagen det oförutsedda händer. Den dagen visdomstanden måste dras ut eller hunden måste besöka veterinär. Eller för den delen ett kapital, en egen välfärd som jag också kan använda för att sätta lite guldkant på tillvaron. Höga skatter för pensionärer försvårar för pensionärer att bygga upp denna egna välfärd. Och det tycker jag är ett skäl till varför pensionärsskatten ska sänkas. Det privatekonomiska perspektivet, det värderingsmässiga perspektivet och så finns det tredje perspektiv. Och det handlar om skatterättsliga principer. Skatt ska betalas efter bärkraft. Idag så betalar den som har en låg inkomst från sin pension mer i skatt än den som har något högre inkomst från arbete. Jag tycker att det är principiellt tvivelaktigt. Likformighet är en annan sån där princip som vi har i skattesystemet. Att jag ska betala på samma inkomst så ska jag betala samma skatt. Oavsett när inkomsten tas ut. Om den tas ut i direkt anslutning till arbetet eller om den tas ut vid ett senare tillfälle. Så jag skulle vilja hävda att det faktum att vi har högre skatt för pensionärer är ett brott mot båda de två skatterättsliga principerna.
Och jag tror att det är det också som är förklaringen till varför väldigt många upplever att pensionärskatten i grunden orättvis. Man upplever det därför att man känner att de här principerna inte riktigt finns på plats. Och man känner att det påverkar den privatekonomiska eller utrymmet i privatekonomin. Och det får mig i alla fall att associera till 2006 och den fråga som då var het på dagordningen, nämligen fastighetsskatten. För den bröt också mot viktiga principer. Den var också privatekonomiskt påfrestande. Det som skiljer nu från då, det är att då fick vi också tydligt besked från landets opposition, från alliansen, om att avskaffa fastighetsskatten och hade en finansiering för detta. Något sådant har vi inte sett idag, varken från oppositionen, finansiering saknas, eller från alliansen. Jag tror att pensionärsskatten kan påverka valutgången. Men jag tror inte att den kan göra det för de som presenterar ofinansierade förslag. Däremot så tror jag att den kan göra det om alliansen skulle presentera ett finansierat förslag. Det skulle kunna vända, så att säga, agendan för årets valrörelse. Och med det så vill jag lämna över ordet till dig eller Karl-Erik. Ska vi gå via dig? Vi kan direkt lämna över ordet till Karl-Erik, som ska berätta lite mer om SPF:s hållning i denna fråga. Karl-Erik är alltså då före detta numera ordförande i FBF. Och du ska också berätta om den här alldeles särskilda pensionärsskattekalkylatorn, hur den fungerar om en liten stund. Varsågod. Så är det. Tack så mycket. Ja, vi pratade ju pensioner igår med viss inblandning av skattefrågor. Många var här igår också. Idag ska vi prata i huvudsak skatt, men jag ser att det är svårt att inte få en viss inblandning av pensionsfrågor i den här debatten. Och på något vis har det kommit nytt bränsle på den här brasan av den artikel som Joel Dahlberg skrev. Han satt här och skrev lite igår när vi hade seminariet och därefter. Men jag vet inte om det var det precis det, men han hade en mycket intressant artikel i Svenska Dagbladets näringslivsdel idag, där man visar på den förfärliga skillnaden också mellan män och kvinnor, men överhuvudtaget att det är väldigt många som inte når upp över den nivå som garantipensionen ger. 45% av kvinnorna födda 54, det är den årgången han har gått igenom, hänger där. Och detta tycker jag, man kan inte riktigt gå förbi det. Därför det visar att det behöver verkligen göras någonting åt pensionssystemet. Och det behöver understrykas varje gång. Men sen är det ju rätt allvarligt att vi har ett system som Joakim berättade om. Att vi är ett system där vi betalar för mycket skatt på för lite pengar. Alltså pensionen har sjunkit. Men skatten är högre för pensionärer än andra. Joakim sa det, men jag vill ändå upprepa så ingen tror att jag har missuppfattat hur det står till. Och jag sa det även igår, att det är ju så att regeringen har ju gett jobbskatteavdrag till de som jobbar. Och sen sänkt skatten på pensioner i 5 olika tillfällen, eller möjligen 6, jag vet inte riktigt. Och det innebär att pensionärerna har fått ungefär halva den sänkning som jobbskatteavdraget ger för de som jobbar. Och detta tycker vi naturligtvis som pensionärer är fullständigt orimligt, att man kan ha det på det sättet. Och det jag begriper i och för sig debatten kring jobbskatteavdraget, att man ska stimulera arbete. Men på något sätt, om man nu har uppnått pensionsåldern, om man har gjort allt som liksom fordras av en människa att göra, så ska man inte därför betala högre skatt än om man hade ett jobb. Det är viktigt att försöka hålla det här rent, och det är intressant att vi nu får möjlighet att möta politiker om en liten stund. Men först ska vi titta på det vi kom fram till när vi pratade om detta för något halvår, kanske lite längre sen. Nämligen att vi ska hitta på en grej som kan visa det. Och jag har den i min mobil, och det är många som har laddat ner den här appen. Och den ser ju ut på det här sättet med lite text. Och så kan man fylla i där, alltså vad är det du har för inkomst? Och det kan vara både lön eller pension. Man
man fyller i ett belopp. Här fyller Anna i, vad fyllde du i? 12 500 på en månadsinkomst. Och så bor vi på Gotland. För det är lite olika med kommunalskatten, för det är kommunalskatt det här är. Och så rasslade det till. Och då visade det sig att den pensionären med den här inkomsten betalar 298 kronor mer än om det hade varit en arbetsinkomst. Det är ganska mycket. Det finns en uträkning som ni knappt kan se nerifrån, där det står här att det blir per år 3576 kronor. Och det är, om man, Joakim, hade en annan summering där du räknade hur mycket man hade betalt mer sedan hela systemet började. Och det, då blir det här 100 000 på hushåll. Men det här är väldigt illustrativt, och vi har ju fått väldigt mycket sympati för att vi har gjort det här. Jag vet inte om de inblandade politikerna ger oss så mycket sympati för det, men det är inte heller meningen, utan det är lite för att hetsa dem till att göra någonting för detta. För vad det handlar om är, alltså som jag sa tidigare, vi betalar för mycket skatt på för lite pengar, och det är inte bra. Ska vi ta något annat exempel? Är här någon högnivå pensionär här som tjänar lite mer än 12 500? Kan vi lägga in? Vem vill, ni kan behöver inte säga er egen pension, ni kan säga någon annans. Annars så avslöjar man sig. Men det är roligt att ta ett exempel. 35 000. Det är ganska bra, i alla fall om det är pension. Var bor du? Jag bor på Lidingö. Lidingö. Då ska vi leta upp Lidingö. Det är väl inte så mycket skatt där, va? Jaha. 1292 kronor mer i månaden. 15 000 om året. Alltså det är ju så som med allting sånt här, att ju mer man tjänar, desto mer synd om en är det ju. Ja, alltså egentligen, det handlar ju inte om synd om, utan det handlar om rättvisa. Och det här är inte rättvist. Så är det. Därmed tror jag har förbrukat min tid. Vi har tittat på det här och jag har sagt några meningar. Och då så, Gabriella, får du ta hand om fortsättningen. Då gör vi det.